Äntligen är den här. Emma-Lis bittra jävla debut-EP innehållande nya singeln Bitter. Här finns alla Emma-Li Anderssons odödliga klassiker samlade på ett och samma ställe. Vem kan glömma hitsång? Välkomna hösten med en av Sveriges mest folkkära artister. Sony Music Sverige tar inte ansvar för eventuella påföljder såsom depression, trauma, tvångstankar och maniskt beteende.